YouTube. YouTube, ja, det betyder you på, betyder ju på engelska du, va? Ja. Och tube betyder, ja, hör av specialisten tillbaka på språk, vetenskap. Vad betyder YouTube? Rör. Ja. Ja, kan man säga. Ja, det är bara fritt översatt alltså. Så att, men lyssna nu, när ni har problem så här, va? Då går ni in i Wikipedia. Ja, just det. Ja. Så frågar ni Wikipedia, vad betyder det, det och det och det, ja? Men vad är det för typ av information? Det får du berätta, det berättar Wikipedia för dig. Gå in i Wikipedia så får du besked där. Men annars, det här var vår tolkning av det hela, va? Man kan ju tolka hur som helst, då. YouTube, gå in på Wikipedia och så vidare. Nu kommer jag göra som så att jag ska lägga upp er på YouTube här nu. Jag håller på att göra en videoinspelning här. Så att, vad tycker du om det här? Det här tycker jag verkar spännande. Ja, visst är det det, ja. Ja, det ska bli roligt. Ja. Nästa snitt här då blir att jag ska lägga upp det jag tar här. Och lägga upp det tillsammans med er här, ja. Så att ni får se hur det går till. Nu har vi kör undervisning här i YouTube just nu. Ja, vad bra. Ja, men då kan du lära dig. Ja, visst. Ja, men sätt i min dator då. Sätter vi en dator här då? Vi har gått in redan på Villa Alpine. Så att igår var vi på... Du kommer väl med, vi var ju på biblioteket igår. Så att vi har ju gått in på Villa Alpine på biblioteket då. Har du varit på alla de här, ja, ja, det har jag ju. Tävlingarna? Ja, visst. Men så Villa Alpine så. På söndag eftermiddagen, alltså jazztävlingen? Ja, självklart. Självklart. Ja, det står ju det. Jag har ju lagt upp det. Det är jag som har filmat det. Ja, jag förstår det. Så här, jag har inte kommit dit för jag har varit bortrest. Ja, ja. Så här har vi besök på Louis. Jag så nu håller jag på att spela in här videon just nu. Det är några stycken jag känner igen. Ja, nu lägger jag på video här på nätet. Jag gör en videofilm just nu. Och när du nickar kommer det med. Vad sa du? Allt vad du säger kommer med på nätet. Det ser man inte här, men jag har en massa som jag har lagt i... Fast det står inte här. Ska vi ha? Hur går det här då? Jo, jag vet bara inte riktigt hur man använder YouTube. Nej, men det är det. När man sitter hemma. Ja, men nu håller jag på att spela in en video här. Va? Allt vad du säger nu kommer jag lägga upp på YouTube här och nu. Ja, så är det. Ja, och du kommer man att höra på dig här allihopa, kommer höra dig och mig. Ja, ja, det var Ivil Jäger från Sinnet Kungsholmen. Nu kommer vi ha en lite kort introduktion här hur man jobbar i YouTube. Där borta ser ni då Arnold Gustafsson. Han sitter där med, det är vår vice man här, och vice mannen är en bra. Men Magnus sitter där borta också, vi ska se. Ja, jag tror det räcker så därför.